Jag hade aldrig kunnat föreställa mig att jag skulle attrahera en så stilig kvinna. I själva verket hade jag nog gett upp hoppet om att hitta någon överhuvudtaget. Jag kanske skulle gå. Okej. Vi hade inte gjort upp något bestämt om när vi skulle höras, bara att... Det sprider sig i hela kroppen. Hon har inte lång tid kvar nu. Håll om mig. Du vet var det slutar. Tack. Är det din mamma? Det har spridit sig i hela kroppen. Det är ju alltid dumt med såna där vita lögner. Du vet vad som ligger där borta? Psyket. Hon är skör. Det är väldigt speciella problem om jag säger så. Du måste väl ha fattat vid det här laget hur hon är, eller hur? Hon använder kroppen för att bli av med sin ångest. Har du inte märkt det? Jag är så jävla trött på alla jävla symptomer! Hur länge har du haft en affär med honom? 6 år. Fan, ska jag behöva byta lås? Får Kristin reda på någonting om det här? Om hon hör av dig igen så... Snälla, åk. Skynda dig.